Hej på er i budstuben. Det är dags för lite utmaning. Ni ser ju vad jag är. Ja. Det är bland gorillorna. Det är så jag tänkte, vad är jag riktigt bra på? Jo, jag är rätt bra på att äta upp bananer rätt snabbt, tänkte jag. Ja. Vilket djur är mer bra på det? Jo, apor såklart. Och vilka apor är de största? Jo, det är gorillorna. Och vilken gorilla är störst här? Jo, det är Efata. Jonas utmanar Efata. Jag ska utmana Efata i bananätning. Jag ska så fort som möjligt äta upp den här. Okej, är ni beredda? Jag räknar ner så får ni liksom tänka i tid hur lång tid det tar ungefär. Klara? Färdiga? Kör! Där, jag är klar. Jag tror det. Kanske 20 sekunder. Försök slå det du, Efata. Sen ska du få en banan. Ja, där skar han den. Och äter... Oj, äter upp skalet. Nu skakar han av själva banan. Och äter upp resten av skalet. Men själva bananen då? Vad var som hände där? Han åt ju upp med skal alltihop. Ja. Kan man väl också göra, men då kanske jag förlorar där också då. Kan det vara så gött egentligen? Efata, va? Lite glupsk.